Hej allesammans och välkomna hem till Sagosverige. Innan vi dyker ner i dagens storstadsdjungel, tryck på prenumerera-knappen och ge videon en tumme upp om ni, precis som jag, älskar att upptäcka nya saker om vårt eget land. Idag ska vi nämligen göra något vi inte gjort förut. Vi ska inte till fjällen, inte till skogen och inte till sjön. Vi ska rakt in i hjärtat av kungariket. Vi ska till Eken, till Nordens Venedig, till staden som flyter på vatten. Vi ska till Stockholm. Men vänta nu, tänker ni? Stockholm? Jag vet väl allt om Stockholm. Slottet, Globen, tunnelbanan. Ja, tänk om igen. Idag ska vi gräva djupare. Vi ska hitta de där historierna som får även en inbiten 08 att tappa hakan. Vi ska prata om varför staden kunde ha hetat något helt annat. Om underliga lagar från förr. Om spöken i tunnelbanan. Och om varför en japansk maratonlöpare sprang i över 50 år. Häng med på en resa genom kullerstenar och betong. Här är 12 helt otroliga, konstiga och fantastiska fakta om Stockholm som du troligtvis inte visste. Fakta 1. Lejonet som blev en byggsten och staden på pålar. Vi börjar från början. Alla vet att Stockholm är byggt på öar. Men visste ni hur mycket av staden som faktiskt vilar på gammalt skräp och sjunkna skepp? Gamla stan är inte bara en ö av sten, det är en ö av historia, bokstavligen. Under århundradena har marknivån höjts med flera meter. Om du gräver under kullerstenarna i Gamla stan hittar du lager på lager av sopor, trasiga krukor och båtar. Men det sjukaste är historien om Stockholm. Namnet betyder ju holmen med stockar. En teori är att man satt ut stockar i vattnet för att hindra fiendens skepp. En annan, lite mer magisk teori säger att man lät en stock flyta med strömmen från Sigtuna efter att den staden bränts ner av pirater 1187. Där stocken stannade skulle den nya staden byggas. Och den stannade på Stadsholmen. Tänk om stocken hade fastnat på Lidingö. Då hade vi kanske haft Lidingöholm som huvudstad. Och apropå Gamla stan, har ni sett den där kanonkulan som sitter fast i hörnet av ett hus vid Stortorget? Legenden säger att den sköts dit under Stockholms blodbad, men sanningen är kanske ännu roligare. Den sattes antagligen dit av en husägare som ville skryta eller bara ha en cool dekoration. Lite som 1600-talets version av en trädgårdstomte. Fakta 2. Världens längsta konstutställning ligger under jord. Okej, vi hoppar framåt i tiden. Många städer har tunnelbana. New York har råttor, Paris har dragspelare. London har Mind the Gap. Men Stockholm, vi har konst. Stockholms tunnelbana kallas ofta för världens längsta konstutställning. Det är 110 kilometer konst, utspritt på 100 stationer. Men det är inte bara tavlor på väggarna. Tänk på Kungsträdgården, den gröna linjen. Stationen ser ut som en arkeologisk utgrävning, eller hur? Det är för att den är det. Delar av det gamla palatset Makalös, som brann ner 1825, finns faktiskt inmurade där. Och de där konstiga pelarna och statyerna. Många av dem är kopior eller äkta delar från gamla byggnader som revs när city sanerades på 50- och 60-talet. Det är som att åka tåg genom ett spökslott av det gamla Stockholm. Och har ni hört talas om spöktåget Silverpärlen? Det var ett omålat aluminiumtåg som kördes på 60-talet och såg lite läskigt ut. Urban Legends säger att om man klev på Silverpilen kom man aldrig av. Eller så hamnade man på den mytomspunna stationen Kymlinge, en station som byggdes men aldrig öppnades. Det sägs att bara de döda stiger av i Kymlinge. Så nästa gång du ser ett silvrigt tåg susa förbi utan att stanna, vinka inte. Fakta 3. När japanen försvann och kom i mål 54 år senare. Här är min absoluta favorithistoria från Stockholm. Året är 1912. Det är OS i Stockholm. Solskensolympiaden. Det är varmt, jättevarmt. Maratonloppet ska springas och en av löparna är japanen Shizo Kanakuri. Han springer och springer, men hettan tar knäcken på honom. Vid Sollentuna, ungefär halvvägs, kollapsar han nästan. En snäll familj som sitter i sin trädgård och dricker saft bjuder in honom.
Han får saft och bullar och han somnar. När han vaknar har loppet varit slut i flera timmar. Han skäms så mycket över att ha brutit loppet att han inte säger något till tävlingsledningen. Han tar tåget tillbaka till Japan och försvinner. I Sverige tror man att han har sprungit vilse och dött i skogen. Han efterlyses som den försvunne japanen. Det går 50 år. 1967 upptäcker en svensk journalist att Shizo lever och mår bra i Japan. Han bjuds in till Stockholm för att slutföra loppet. 75 år gammal springer han de sista meterna in på Stockholms stadion och går i mål, hans officiella tid. 54 år, 8 månader, 6 dagar, 5 timmar, 32 minuter och 20,3 sekunder. Det är förmodligen världens långsammaste maraton, men han kom i mål. Snacka om att aldrig ge upp. Fakta 4. Huset som är byggt upp och ner, nästan. Har ni sett Riddarholmskyrkan? Med sitt gjutjärnsspira som ser ut som spets. Det är en av stans äldsta byggnader och kungarnas begravningskyrka. Men har ni tänkt på att tornet ser lite modernt ut? Det beror på att det gamla tornet brann ner efter ett blixtnedslag 1835. Det nya tornet är gjort av gjutjärn, en nymodighet på den tiden. Det är alltså en medeltida kyrka med en högteknologisk industrihatt från 1800-talet. Och apropå konstiga byggnader, vet ni varför fönstren på slottet ser ut att sitta på olika höjd om man tittar noga? När Nicodemus Tessin den yngre ritade slottet efter den stora branden 1697 ville han att det skulle se enormt och pampigt ut. Men pengarna och marken räckte inte riktigt till. Så han använde optiska illusioner. Vissa fönster är målade för att lura ögat. Och fasaden är inte alls så symmetrisk som den ser ut. Det är kunglig bluffarkitektur på hög nivå. Ett annat kul faktum om slottet. Det har fler rum än Buckingham Palace i London. Med sina 608 rum, vissa säger fler beroende på hur man räknar garderoberna, är det ett av världens största slott som fortfarande används av en statschef. Och ja, kungen bor faktiskt inte där. Han bor på Drottningholm, men han jobbar där. Så slottet är egentligen världens lyxigaste kontorshotell. Fakta 5. Världens första nationalstadspark Stockholm är grönt. Jättegrönt. Faktum är att vi har något helt unikt. Kungliga nationalstadsparken, som sträcker sig från Djurgården och hela vägen upp till Ulriksdal och Hagaparken, är världens allra första nationalstadspark. Den instiftades 1995 för att skydda den unika naturen mitt i stan. Här finns ekar som är så gamla att de var små plantor när Gustav Vasa var kung. Här finns en av de största populationerna av gamla ekar i hela norra Europa. Och vet ni varför vi har så många ekar? För att de tillhörde kronan. Bönderna fick inte hugga ner ekar, för de behövdes till att bygga krigsskepp åt flottan. Så tack vare att flottan behövde virke, som de sen slutade behöva när man började bygga skepp av stål, har vi idag fantastiska ekskogar mitt i stan. Och på tal om djur i parken. På Skansen, som också ligger i parken, finns det inte bara älgar och sälar. Det finns vilda djur som lever runt Skansen. Rävar, rådjur, harar och till och med bävrar simmar runt i Djurgårdsbrunnskanalen. Det är inte ovanligt att se en bäver gnaga på ett träd bara några 100 meter från Östermalms lyxvåningar. Naturen bryr sig inte om kvadratmeterpriset. Fakta 6. Mårten Trotzis gränd och världens minsta staty. Alla turister går till Mårten Trotzis gränd i Gamla stan. Det är stans smalaste gata. Bara 90 centimeter bred på det smalaste stället. Om du äter för många kanelbullar kanske du fastnar. Men vem var Mårten? Han var en tysk köpman som flyttade till Stockholm på 1500-talet, blev jätterik på att sälja koppar och järn och köpte hus i gränden. Det ironiska. Han blev ihjälslagen under en affärsresa. Så gatan är känd, men slutet var tragiskt. Men om du vill se något litet som är ännu gulligare ska du gå till Finska kyrkans gård, precis bakom slottet. Där sitter järnpojken, eller pojke som tittar på månen. Det är Stockholms minsta offentliga staty, bara 15 cm hög. Han sitter där året runt. På vintern stickar snälla stockholmare små mössor och halsdukar åt honom.
Och på sommaren lägger folk pengar eller godis bredvid honom för tur. Det sägs att om man klappar honom på huvudet kommer man tillbaka till Stockholm. Det är därför hans lilla huvud är så blankt och slitet. Fakta 7. Södermalm var en gång slummen. Nu är det hipsternas paradis. Idag är Södermalm platsen där du dricker surdegslatte. Finns det ens? Och köper vintagekläder för tusentals kronor. Men för bara 100 år sedan var Söderstans fattigaste och skitigaste del. Det var här arbetarna bodde. Trångt. I dragiga trähus utan avlopp. Tänk på boken Mina drömmars stad av Per-Anders Fogelström. Den beskriver precis detta. Hammarby sjöstad, som idag är ett supermodernt och dyrt område, var ett industriområde där det luktade, ja, inte hallonbåtar direkt. Det är fascinerande hur en stad kan förändras så totalt. De gamla arbetarbostäderna på Åseberget och Skinnaviksberget är idag kulturmärkta drömboenden som kostar miljoner. Ett litet tips, om ni vill känna historiens vingslag, gå upp till Monteliusvägen på söder vid solnedgången. Utsikten över Riddarfjärden och Stadshuset är magisk och du står precis ovanför de gamla arbetarkvarteren. Det är gratis och vackrare än vilken tavla som helst. Fakta 8. Stadshuset och Nobelprisets hemligheter. Stockholms stadshus med sina 3 kronor på toppen är kanske stans mest kända silhuett. Men visste ni att det är byggt av 8 miljoner tegelstenar? Och att arkitekten Ragnar Östberg var så petig att han lät arbetarna handslå teglet för att det skulle se gammalt och rustikt ut. Blå hallen, där Nobelfesten hålls, är inte blå. Den är röd, tegelröd. Östberg hade tänkt putsa väggarna blå, men när han såg det vackra röda teglet ändrade han sig. Men namnet Blå hallen fanns redan på ritningarna och i folkets mun, så det fick vara kvar. Lite förvirrande för turister, men väldigt stockholmskt. Och trappan ner i Blå hallen. Den är designad speciellt för att man ska kunna gå ner i högklackat och långklänning utan att titta på fötterna. Östberg lät sin fru, stackars kvinna, gå upp och ner i trappor med olika höjd och bredd, iklädd festklänning, tills han hittade den perfekta nobelstegrytmen. Så när pristagarna skrider ner är det tack vare fru Östbergs fötter som de inte snubblar. Fakta 9. Vattnet är så rent att du kan dricka det och fiska lax. I många storstäder ska man undvika att bada i vattnet mitt i stan. I Stockholm, här har vi en årlig simtävling, Riddarfjärdssimningen, precis utanför Stadshuset. Vattnet i Mälaren och Saltsjön är så rent att du faktiskt kan bada nästan överallt. Även om det kan vara kallt. Men ännu häftigare, du kan fiska lax och havsöring mitt i city, precis framför riksdagshuset. Det planteras ut tusentals fiskar varje år. Och det är helt gratis att fiska med handredskap i strömmen. Det är inte ovanligt att se folk i kostym stå med kastspö på lunchen och dra upp en stor lax. Var annars i världen kan du göra det med Kungliga slottet som bakgrund? Anledningen till det rena vattnet är stora satsningar på rening under 70- och 80-talet. Innan dess var vattnet i Stockholm ganska äckligt. Det sägs att om man ramlade i vattnet på 60-talet så blev man inte blöt, man blev smutsig. Idag är det tvärtom. Det är en av världens renaste huvudstäder. Fakta 10. Globen är solen i världens största solsystem. Globen, eller Avicii Arena som den heter nu, är världens största sfäriska byggnad. Det vet ni nog. Men visste ni att den också är solen i Sweden Solar System? Det är världens största modell av vårt solsystem. Globen är solen. Merkurius ligger vid Stadsmuseet vid Slussen. Venus ligger vid KTH. Jorden ligger på Naturhistoriska riksmuseet. Där finns också månen. Mars ligger i Mörby centrum. Jupiter vid Arlanda. Saturnus i Uppsala. Och Pluto, som inte ens är en planet längre, stackarn, ligger nere i Delsbo, 300 kilometer norrut. Skalan är 1/20 miljoner. Det betyder att om du åker bil från Globen till Arlanda har du rest till Jupiter. Det är ett ganska coolt sätt att fatta hur enormt rymden är och hur stort Sverige är. Fakta 11. Vi älskar kaffe mer än livet, nästan. Det går inte att prata om Stockholm utan att prata om fika.
Stockholm är en av världens mest kaffetäta städer. Vi dricker näst mest kaffe i världen. Bara finnarna slår oss. Fika är ett begrepp som nu exporteras över hela världen, men ingen gör det som vi. Visste ni att ordet fika kommer från en omskrivning av ordet kaffe? Gammal stavning av kaffe. Kaffe, fika. Det är som ett hemligt kodspråk för nu tar vi en paus och äter en bulle. Och apropå bullar, kanelbullens dag uppfanns i Sverige av Hembakningsrådet 1999. Och en genomsnittlig stockholmare sätter i sig mängder av bullar varje år. Ett av de äldsta konditorierna i Stockholm är Vetekatten. Det grundades 1928 av en kvinna som hette Ester Nordhammar. När folk frågade vad stället skulle heta sa hon, ja, det vet katten. Och så fick det heta så. Ungefär katten vet eller ingen aning. Humor och bakverk i en perfekt kombo. Fakta 12. ABBA och popundret sist men inte minst. Musiken. Stockholm är världens 3:e största musikexportstad efter New York och Los Angeles. Och i förhållande till folkmängd är vi ohotad detta. Allt började med ABBA. Men visste ni att ABBA-museet på Djurgården har en telefon som bara 4 personer i världen har numret till? Det är den röda telefonen. Om den ringer när du är där måste du svara. Det är nämligen antingen Agneta, Björn, Benny eller Annie Frid som ringer för att prata med ett slumpmässigt fan. Hur coolt är inte det? Och det är inte bara ABBA. Max Martin, Avicii, Sara Larsson, Swedish House Mafia. Listan kan göras oändlig. Många av världens största hits, sjungna av amerikanska superstjärnor som Taylor Swift eller Katy Perry, är skrivna och producerade i små källarstudios på Östermalm eller Söder. Det är något i det svenska vattnet, eller kanske kaffet, som gör att vi är så bra på melodier. Så, mina vänner, det var en snabb resa genom Stockholms hemligheter, från medeltida sopor till rymdmodeller och popmusik. Stockholm är en stad som ser lugn och ordnad ut på ytan, men som bubblar av galna historier om man bara skrapar lite på fasaden. Vilken av dessa fakta överraskade dig mest? Var det att Blå hallen är röd? Att Globen är solen? Eller att vi nästan hette Lidingöholm? Okej, det sista hittade jag på. Men tänk om. Skriv en kommentar här nere och berätta din egen bästa Stockholmshistoria eller ditt favoritställe i stan. Och som alltid, glöm inte att prenumerera, gilla och dela videon med en kompis som behöver lära sig lite mer om vår vackra huvudstad. Nästa gång kanske vi drar västerut eller söderut. Vem vet? Håll utkik. Tack för att ni tittade på Sagosverige. Ta en fika, njut av dagen och kom ihåg, du går på historia varje gång du sätter fötterna på Stockholms gator. Vi ses. Hej då.